Det är förstås årets idrottsbyggnad. Kommer ni ihåg vilket enormt intresse det var inför ishockey-VM? Vilka förhoppningar vi hade. Och det gick ju ganska bra, i alla fall till en början. Höjdpunkterna för Tre Kronors del kom redan den första VM-veckan. Då spelade Sverige inspirerat, kämpastarkt och ofta mycket framgångsrikt. Som i matchen mot Kanada. Det ena underläget efter det andra hämtades upp och nu står det 5-5 med knappt 5 minuter kvar att spela. VM-debutanten Johan Strömvall från Luleå avgör matchen. Sverige vinner med 6-5 efter en härlig kämpainsats. Turneringens bästa svenska match kunde att visa sig. Turneringens mål med stort M kom ännu tidigare, redan i match nummer 2, den mot USA. Sverige har vänt 1-2 till 3-2. Då händer det här. Kenta Nilssons drömmål. Hockeyartisten Kenta Nilsson. Egentligen är det väl bara han som kan göra något sådant här. John van Biesbroek grundlogra. Fler svenska höjdpunkter. Jo, visst var det en höjdare att se Börje Salming i Sveriges VM-lag för första gången sedan 1973. Och Börje visade sig vara en av lagets genomgående bästa spelare. Och mål fick han göra också. 3-0-målet mot Finland som vi besegrade med 6-3. Den första VM-segern mot Finland sedan 1978 faktiskt. En spelare fick Sverige med i världslaget. En annan back, Anders Eldebrink, som med 5 mål och 3 assist blev turneringens effektivaste back. Och Eldebrinks 2-2 mål mot Sovjet i grundspelet var bland det värsta man upplevt. Rena bombnedslaget. Men Sovjet vann matchen med 3-2. Första veckans spel var mer än godkänt. Det var kanske inte så mycket spelet som gnistan och kämpattackerna. Men i slutspelet ville det sig inte alls för Tre Kronor. Här är det Kanada som vinner med 5-3 i första slutspelsmatchen. James Patrick avgör definitivt matchen. Det har gått 14 minuter och 43 sekunder av sista perioden. Och på något sätt gick luften ur både spelarna och turneringen där. 23 olyckliga sekunder blev Tre Kronors öde i nästa slutspelsmatch, den mot Tjeckoslovakien. Först är det Thomas Jelinek. Lite lättvindigt får slå in 1-0 efter 13:37 i första perioden. Och direkt på tekning efter målet kommer nästa miss i Sveriges försvarsspel. 2-0, Vladimir Svitek, och som sagt, bara på 23 sekunder avgjordes matchen. Den slutade 2-1 till Tjeckoslovakien. Ännu målfattigare blev det faktiskt i matchen mellan Sovjet och Tjeckoslovakien. 0-0 efter 2 perioder. Ett enda mål blev till och det var turneringens vassaste anfallsspelare som gjorde det. Vjatjeslav Bykov. 1-0 till Sovjet. Bykov blev trea i skytteligan efter Kanadas Brian Bellows och Ruzicka. Sovjet var lika suveränt som oftast. 10 matcher, 10 segrar. Kanada var chanslöst i slutspel. Se bara när turneringens bästa back, Fetisov, spelar fram Igor Larionov. Det målet betyder 3-1. Sovjet vann med 5-3. Och det som vi hoppas skulle bli en finalmatch mellan Sverige och Sovjet blev till ren sovjetisk uppvisning. Ett fullsatt Globen fick se Sergej Makarov göra sitt 5:e mål i turneringen. 4-1 till Sovjet. Och backen Alexej Gusarov avslutade målskyttet i VM när han prickade in 5-1. Sovjet vann alltså VM trots inre stridigheter i laget och vann VM-titeln på ett mycket övertygande sätt. Lagkaptenen Vjatjeslav Fetisov, som var på vippen att bli utesluten ur truppen, var den store segerherren. Det här är nog en historisk bild. Fetisov, liksom en handfull av de andra sovjetiska storspelarna, blev NHL-proffs efter den här turneringen. Och glasnost och perestrojka till trots lär vi inte få se dem i någon mer VM-turnering. Svenskarna hade ingen anledning att vara nöjda. En fjärde plats på hemmaplan. Platt fall efter VM-guldet i Wien. Viktor Tishonov var naturligtvis också en av de stora vinnarna. Efter allt bråk och all kritik stod han där med ännu en VM-titel. En svensk fick